Ja, men hur är det sammen med Sampe och välkomna till en ny liten video. Jag ser alltid liten video. Det är, ja, det är fan en stor video. Det här är en stor. Nu är jag här och ser. Nej, det är inte därför den är stor. Den är, ja, det är därför. Nej. Min brorsa ska spela CS. Han har gjort det en annan gång. Eller alltså, ja, du har gjort det ganska många gånger. Men vi gjorde en annan video när han spelade CS en gång för typ ett halvår sedan. Och då var han skitdålig. Det är han fortfarande. Och, tack för det. Ja, jag tänkte visa hans skills liksom. Eller han ska visa sina skills för er. Förra gången när du spelade, då hade du inte spelat ett skit. Nej, nu har jag spelat ett tag. Du har fan spelat skit många matcher. Du har gjort det faktiskt. Så nu borde du vara lite bättre. Men förra gången spelade han deathmatch, så den här gången ska han spela casual. Och han vet inte vad det är för något. Jag vet säkert vad det är. Fine game, du ska spela casual. Och så tar du det där. Vad händer där liksom? Det är kolla. Jag tror det är det här. Du får så här ett vapen. Det är som gun game. Mm-hmm. Det är så här, du får bättre och bättre. Eller du får, får bättre och bättre vapen. Nej, du får inte bättre vapen, men du får så här. Om du dödar dem får du ett nytt vapen. Sådär. Som typ. Jag ska sitta där och coacha. Vad fan är det här? Vad fan har du gjort? Vad fuck har du gjort? Jag har inte gjort väldigt jävla lag då. Jag kan inte välja lag. Vad fan är det här? Nu. Oj, casual. Det här är något helt annat. Vad fan är det här då? Jag har ingen aning. Nej, lämna det här. Det var fan helt fel nu kommer jag på. Det var inte alls det jag snackade om. Oj. Armrace är det för fan. Vad snackar jag om? Jag är helt bakom flötet alltså. Vad har du din hand där bak? Eller fan hand där bak? Okej. Okay, jag kan inte flyga bakåt. Okej, nu är vi inne i ett game. Armrace. Det är som gun game typ. Jag vill ha lite mer sens alltså. Är det här din sens? Ja. Ja, i alla fall, glöm inte att lämna en like, tumme upp den här videon nu. Så kör vi helt enkelt, för nu får ni se hur duktig min brorsa är på CS. Du har en jävlar. Alltså, vinner du det här, Theodor, då får du ett skinna mig. Nej, han kan inte vinna det här. Kom igen. Flasha skinnet, hallå, det är mitt, Theodor. Alltså, klutt. Helvete. Dutta inte sådär. Och gå inte och skjut, Theodor. Nej, jag vet. Nice. Men jag kan inte spela och hänger på stolen. Ja, förlåt. Men va? Nej, Tedo, nej. Du kan inte ta han. Det där var inte okej. Det där var fan inte okej. Nej, men Tedo, för helvete. Jag lägger fall först. I mitt team. Nej. I mitt, gjorde inte. Nej. Nu ljuger du igen. Vad helvete står han där borta? Men Tedo, du måste börja panga nu. Vill du vinna? Ta mitt tuggummi, då kommer du vinna. Nej, men aldrig i livet, usch. Bra! Men 3-16 nu, kom igen. Nej, men du kan inte sikta in, Teda. Hallå. Hej! Nej, men gå inte och skjut. Jag känner att jag är bättre nu än förr i alla fall. Men det är lätta vapen. De här är skitdåliga. Nej, förlåt, jag skojar. De är inte alls dåliga. Du är bra. Får jag bättre vapen, eller vad fan är frågan om? Alltså, bättre får du inte. Du får ju jag bara får andra vapen. Men va? Nice! Bra! Fick han? Nej, det gjorde vi inte. Nej, jag tänkte väl. Vad snackar du om? Jävla nu! Men alltså, wow! Kom igen nu, Theodor! Bättre kan du. Nej, men va? Får jag sen när jag får... Alltså, får jag ett nytt vapen när jag dödar någon? Alltså, ibland måste du få typ... Du måste få två kills, men ibland behöver du bara få en kill. Det där är så fucking jobbig, autosnipern. Ja, men döda han då? Han står ju typ där uppe. Lämna till er. Nej, vadå lämna? Nej, jag skojar bara, kör. Helvete. Jag ville ta sådär, jag gjort det en gång förut. Alltså Teda, ska du vinna det här? Jag ligger ju bra till. Ja, men kolla andra laget då. Aha. Det är någon som har 13 också. Wow, måste man, är det först upp till 16? Ja, och då får du kniv och sen ska du döda dem med kniv. Kolla, du har 7 av 16 Teda, det är jättedåligt. Kom igen nu! Det här är fan det värsta vapnet, går inte göra någonting. Det där är det bästa, det blättas. Inte på long range. Den där tar ju long range, det är det som är grejen med det. Bra, kom igen nu, en till. Oj, han hade samma vapen. Bra, nej. Kom igen! Ja, jag fixar det här. Var fan står han? Ja, det fick han. Nytt vapen, kom igen. Nytt vapen, är det nytt vapen? Ja, nej, det en till shotgun, jo en annan shotgun är det. Står han där? Ja, men klicka på space till när du dör. Går du snabbare då? Ja, där. Kom igen nu. Klicka space nu. Ja, du kan ju springa lite med kniven när du inte ser någon. Kolla, karambit fade. Oj! Nej! Oj! Nej! Där var han. Där ja. Jag ska ta han. Döda han? Nej. Du går inte döda dem! Ja, ena stubben har kniv nu. Har han? Ja. 16. Akta sig. Nej. Det gick fan inget bra alltså. Nej, fan. Ska vi köra till? Ja, nu har du startat. Nu kör vi. Ett till game, nummer 2. Teda ska visa att han kan vinna nu.
Ja, nice. Mindre nice. Vad fan är de? Där, vad fan? Du får spring med kniven till dig nu. Spring med kniven. Bra, nej. Ja, men gör så där för jag gillar inte när du springer med bara vapnet. Då får du lämna om du ska hoppa så där. Ja, nej. Nej. Fan, fucking P90. P90 är jättenice. Skjut. Spraya. Det är P90 rush. Kom igen nu, han är din. Bra. Oj. Han är din, nej. Nej. Han dödade dig. Fan går för mig, det går åt helvete. Bra, en till då. Nej. Ja, det är nära. Åh, nice. 3 av 16, nu behöver du bara typ 13 till. Bra. En till då. Nej. Bra, kom igen nu. 4 har du, det är bra. En till. Nice. Ha en huset också, kom igen, prefer. Nej, oh, du blev knivad nu, backar ut vapen. Nej, blir man. Åh, nej. Dada dem nu, bara stack dem, kom igen. Stå inte här och tryck, vad fan, gör någonting bra. Bra, en till nu då. Nej. Bra. AK nu, kom igen. Det är Fire Serpent, Tera, det är inget dåligt skin. Stå stilla, Tera, vad håller du på med? Du, vad gör du? Åh, käften. Nej, det är synd, det är jävligt synd. Nice, en till. Nej. Där, skjut. Skit han, kom honom. Käften, unge. Men så tar han mig med den där jävla skiten. Ja, men dadan då, Teda. Du måste ju vara mer aktiv liksom. Kom igen nu. Slakta. Dramatisk musik nu, kom igen. Du blir knivad, Teda, bakom dig. Och någon vann. Ja, jag tror vi är klara. Nej. Jo. Jag är nej. Bättre nu än förr i alla fall, det kan jag erkänna. Ja, men du... Det är ingen riktigt så här komp eller någonting alltså. Jag trodde du skulle vara lite duktig. Nej, jag skojar bara. Det var bra. Herregud. Aj! Skitsamma, det var allt för den här videon. Hoppas ni diggade den. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Om ni vill att Teda ska spela en competitive match. En helt competitive som jag ska sitta och coacha i. Kommentera då det, så fixar vi det. Så yes. Ja, annars glöm inte att prenumerera på kanalen. Så är ni riktigt, riktigt legend. Glöm inte att följa min Instagram, samt vet vad det är. Så hörs vi och syns i nästa video. Ha det bra, hej. Psh.